allihopa och välkomna till en ny del av Sims 4 kändisliv. Och det är så synd om hennes rumskompis för att hon vägrar att sova medans Alex sover. Vi ska se, hon ska ta en dusch. Och då står hon typ bara här och tittar på, och hon är säkert jättetrött för att det här är egentligen hennes säng, men hon vill inte sova här med en främling. Så det är så synd om henne. Men det är måndag, jag tror att jag har gjort alla läxor och sånt där klart. Jag vet inte om hon har pluggat så mycket till sina två sluttenter som hon har idag, men hon börjar klockan 8 så hon kommer nog inte riktigt hinna plugga någonting, så vi får hoppas att det går bra ändå. Jag vet inte ens om hon kommer hinna äta, vi kanske har någon mat. Okej, hon har lite jordgubbstårta vid dörren, men det känns inte så där jättelockande. Men vi bor ganska nära köket så hon kanske hinner gå och ta sig en liten mumsbit. Vi får se, det tar ganska lång tid att duscha och det är väl kanske lika bra att hon får... Äsch, vi kan avbryta duschen och så har hon en halvtimme på sig. Så det kan bli knepigt det här att hinna äta. Speciellt när hon ställer sig och väntar på någonting som vi inte vet vad. Men ja, hon har 10 minuter eller 10 sekunder på sig att äta. Hon tog fram, det ser ut som en riktigt smaskig måltid det här i alla fall. Ungstekt kyckling. Men ja, hon hinner äta lite i alla fall och bli grön på sin matgrej. Men ja, hon måste gå iväg och skriva. Nu blev hon också obekväm. För att det är tenta. Men jag tänker att hon får gå på tentan. Och sen kommer jag tillbaka när den är slut. Jag vet inte om den andra tentan är... Nej, det är ett litet mellanrum mellan de två tentorna. Så hon kanske kan plugga lite på den här tentan sen då. Så får vi hoppas att det blir bra. Men vi kan välja att hon ska... Okej, vi kan bara välja gå på föreläsning normalt. För jag vill inte fuska. Alex laddade ner tillräckligt med arbete för att få ut ganska mycket av föreläsningen. Men hon såg andra studenter som verkar lära sig mer proaktiv. Men Alex tror ändå att det här kommer påverka hennes slutbetyg positivt. Okej, så jag antar att vi inte riktigt får veta hur det har gått än så länge. Men då har vi en sluttenta kvar. Och ja, hon kan väl få äta sig ett ordentligt målmat. Gud vad det är köket nu igen. Jag bara tappar bort mig hela tiden. Jag tror att det var den här som hon började äta förut. Så hon kan väl få äta klart den. Och sen tänker jag att hon får plugga. För vi har ändå ingenting speciellt som hon behöver göra. Och det är inte så lång tid kvar tills tentan. Så det är lika bra. Sen tror jag att vi kanske får välja nya kurser redan idag. Till nästa termin, hur mycket vi ska plugga och sånt där. Jag hoppas i alla fall att det blir idag. Men jag är inte helt säker. Men då ska vi se vilken kurs är hon ska få plugga till. Det är komedikursen. Vem är rädd för egna skämt? Så vi ska se stipendier, nej. Plugga för vem är rädd för egna skämt. Så får vi hoppas att det här slutar bra. Och gud, alltså tiden går så fort. Det är redan om en timme som den där tentan är. Hon, åh nej, hon slutade plugga av någon anledning. Jag tänker det är väl lika bra att bara plugga tills hon är klar. Vänta. Nej, hon kan inte plugga så hon har väl pluggat. Aha, det är för att hon är obekväm. Hon mår typ illa eller hon har en gurglande mage. Och sen hårdpluggar hon. Så hon tänker gå och spela, men hon kan väl få göra det. Hon kommer gå till tentan när som helst. Och gud vad det är äckligt här inne. De här studenterna verkar inte kunna hålla någon ordning. Jag tänker inte heller låta henne hålla på. Gud, okej, hon ska gå redan till tentan. Så vi får önska henne lycka till och hoppas att det här går bra. Det skulle vara tråkigt om det är någon kurs vi inte klarar. Men jag har ändå gjort alla läxor och sånt där, så vi borde klara allting. Okej, nu har hon lämnat in sin hemuppgift med ett stort självförtroende och kramade ur varenda droppe kunskap hon kunde ur den. Den sortens ansträngning kommer garanterat att ha en positiv effekt på hennes slutbetyg i kursen. Så det är väl bra. Och nu vet jag inte riktigt när vi kommer få reda på slutresultatet på kursen, men hon har väldigt tråkigt. Så jag tänker att hon kanske kan få spela lite spel så att hon... har kul, lite mer kul. För det är bra om hon får upp den innan de nästa kurserna startar. Men jag vill bara få reda på hur det gick. Men det kan ju vara kanske så här att idag är sista dagen så att hon får veta det imorgon. Jag kommer inte riktigt ihåg hur det här funkar. Vi skulle ju också kunna typ låta henne prata med någon kompis. Det värsta är typ att hon här,
skulle jag vilja bli kompis med eftersom att hon är kändis, men vi kan inte ringa till henne eftersom att hon är kändis. Men vi kanske får helt enkelt gå ut. Vi skulle faktiskt kunna gå till den där karaokebaren, för vi kan ändå inte göra någonting annat just nu, så kan de sjunga lite. Och jag vet inte om det kommer komma kändisar dit, för det är ju inget kändisställe, men det finns väl alltid en risk att det kan komma förbi någon kändis. Men karaokebaren finns i alla fall i San Myshuno, och här har vi den. Och det här verkar också vara en karaokebar, det är ett partyställe. Här har vi bra akustik och jag vet inte vilken som är bäst att åka till. Det här är väl ett lite mer finare ställe som den bara ligger på. Det här är mer... Och den här ligger på ett mer billigare ställe. Alltså gud vad svårt. Men jag vet inte, det känns ändå kul att åka till partystället. Vi åker kanske hit för att det är... Jag tror att det är ett finare ställe, för det är ett så här finare, dyrare område. Vi kan alltid prova att åka till den andra karaokebaren sen någon annan gång också. Det skulle vara kul om det kommer förbi någon kändis av dem som hon har börjat lära känna lite. Men jag vet inte, det finns kanske bara en karaokeplats. Hon kan få sjunga pop, en dåres bön. Hon är inte så bra på att sjunga än. Så jag vet inte riktigt hur detta kommer gå. Det kan ju vara kul att se. Det är någon som står här ute och spelar gitarr. Jag hoppas vi får höra hur hon sjunger så att vi kan se. Gud, alltså det låter kanske inte så. Jag vet inte om ni hör. Jag tror att ni hör, men det låter inte så jättebra. Men det hade väl kunnat vara ännu värre, antar jag. Jag tar lite bilder bara så att jag har... Kan ha en liten sån här thumbnail sen. Oj då, nu drar det igång ordentligt. Hon kommer i alla fall bli bättre på att sjunga. Och jag vet inte om det här kan ge henne någon kändispoäng. Det står ju liksom inte att man får kändispoäng av det här. Men om hon typ står och bara sjunger så kan hon ju få kändispoäng av det. I värsta fall så får hon i alla fall bättre färdighet på att sjunga av det här. Så kanske hon blir känd sen. Hon verkar snart vara klar med den här sången, men vi kan väl sjunga en till. Vi kan sjunga kul kväll, en till poplåt. Vi skulle kunna ta någon annan kategori också. Hör ni hur det låter? Det låter inte så bra, alltså stackar. Och här är någon som kommer och pluggar också. Han tror jag vi såg i universitetet förut. Det skulle vara kul om hon ville sjunga tillsammans med någon, så vi kanske ska sjunga en duett nästa gång. Vi kan snabbt spola lite och då låter det verkligen hemskt. Vi kan sjunga country. Det kan vara kul. Och jag vet inte vem vi ska sjunga med. Vi kanske kan sjunga med en här. Så får vi se hur det går. Vi kan ta kort på det också sen. Jag vet inte om han kommer vilja... Åh, han är här. Han kommer och ser glad ut. Så han vill nog sjunga. Det värsta är typ att alla verkar sticka. Åh, har han här åldrats upp nyss, eller? Här har vi faktiskt en kändis. Det är ju, undrar om, ja, jag tror att det är han som hon vill bli tillsammans med. Jag sa ju det i förra delen. Och jag tror att han kom upp att jag kunde välja att sjunga med han. Så det var ju synd att jag inte gjorde det. Jag vet inte om han hade gått med på det. Men det hade varit väldigt häftigt. Oj, nu fick vi våra betyg. Och vi fick A på den här Vem är rädd för egna skämt. Den här fick vi inte så bra betyg på. Men ja, vi har klarat i alla fall allting. Vilket är det viktigaste. Sen spelar det väl inte så stor roll vilka betyg vi får egentligen. Och nu ska vi få välja vår nya termin. Och jag tänker att vi ska ta 3 kurser den här gången. Och jag vet inte riktigt hur det är. Precis, vi har 8 kurser kvar. Så de här tillvalskurserna, de kan man ta istället för en sån här kurs. Och de räknas med. Men jag tänker att den här gången kan vi ta bara 3 kärnkurser. Så får vi se hur det går. Så får vi se hur vi gör nästa gång. Då kanske vi tar 2 sådana och en sån. Eller så tar vi 3 sådana igen. Men jag tänker att det blir skönt nu i alla fall att vi inte får lika jobbigt. Och nu, alltså gud, den här universitetsbostaden är så dyr jämfört med de andra. Men vi får väl helt enkelt bo där. Jag för mig att jag tog att hon skulle betala med studentlån. Och jag antar att det är att hon får det lån, eller betala det lånet sen. Hon har slutat, jag tänker att vi kör på det fortfarande. Så får vi hoppas att hon har hittat någon rik man vid det laget som kan hjälpa henne och betala. Men jag skulle verkligen vilja sjunga en sång med honom. Det skulle vara så kul.
Hon har dock läxor och sånt där som hon behöver göra till imorgon. Men jag tänker att vi kanske hinner en till sång. Alltså gud, jag har typ inte ens lyssnat på de här. Alltså, det känns som att det börjar låta lite bättre. Men hon har gått upp i sångnivå 3 nu också. Jag verkar inte kunna trycka på den här karaokan. Han bara står här ute och väntar. Alltså jag vill verkligen att hon ska sjunga med honom. Oj, om man gör någonting här så kan man tydligen få berömmelse. Man måste ha ett instrument i katalogen för att kunna använda det där. Men där skulle man kunna typ stå sen och spela. Eller så kanske vi bara kan skaffa en gitarr och spela typ på universitetet. Oj, nu är den här ledig igen. Så jag ska försöka att sjunga. Nu kan vi sjunga jazz också. Jag vet inte om han kommer gå med på det som sagt eftersom att han är känd. Nu står han där typ i vägen tror jag. Jag hoppas verkligen att, han verkar komma, alltså så roligt. Jag vet inte om någon kommer typ bli kompis. Jag tror att hon fick lite kompiskap med den här andra, Diego, inte mycket. Så vi kanske får lite kompiskap med den här. Alltså gud, han ser inte. Oj, tänker de inte sjunga nu eller vadå? Sjung du ett? Han kanske inte. Han kanske kommer automatiskt, men sen kanske han ändå inte vill. Jo, nu tar de upp mikrofonerna. Alltså, jag var lite orolig där ett tag. Alltså, hör ni musiken? Nu kommer jättemånga och kollar och tar kort. Det här kanske är starten på hennes kändisskap för att hon sjunger tillsammans med honom. Så det här måste vi verkligen ha mycket bilder på. Alltså, jag har tagit typ 100 bilder. Oj, han får någon så här färg som kom ut, såg ni? Såg ut som en regnbåge som kommer från den. Men jag hoppas verkligen att de blir bra vänner av det här. Alltså så himla kul. Okej, så det här kanske i alla fall är starten för hur hon träffar den här och hur hon liksom inser att hon vill bli tillsammans med han sen. De kanske fick en väldigt bra connection här på scenen, men eftersom att han är en superstjärna. Oj, nu fick hon lite kändiskap, såg ni? Jag måste genast gå in. Och de fick lite kompiskap. Vi kanske ska sjunga fler låtar. Alltså gud, det är så lite kändiskap så det syns ju typ inte ens. Jag vet att hon verkligen, verkligen borde gå hem och göra sina läxor. Oj, var är han? Här. Ja, vi har fått lite kompiskap med honom. Så kul. Kanske vi börjar lära känna honom bättre än den där andra killen som han bor. Åh nej, nu försvann det igen. Det verkar vara lite svårt att få honom att vilja sjunga, men de hade ju så kul sist så han borde väl vilja sjunga en till låt. Eller, nu kommer han tillbaka. Jag tänkte bara, okay, han kanske inte kommer sjunga en ny låt, men han kommer tillbaka. Jag som hoppades på att någon kände skulle komma hit, så det var verkligen perfekt att han kom hit så att de kunde lära känna varandra lite bättre. Nu verkar dock paparitsen kanske ha fått nog med att ta kort. Men gud, alltså alla är hypade när han står här och sjunger. Och han verkar ha en ganska bra röst. Jag laddade ner han från galleriet. Så det kan vara så typ att han har maxad färdighet i sång. För det låter ju bra när han sjunger. Det låter inte lika bra när hon sjunger. Men hon är inte helt värdelös. Och hon får fortsätta att öva helt enkelt. Gud, alltså de har så himla kul. Och nu har de verkligen full kul, vilket man kan förstå. Och jag hoppas att de blir mer vänner och får lite mer kändisskap, mer vänskap. Undrar om vi kan göra försök till presentation så får vi se vad som händer. De har ju lite kompisgrejs redan. Och nej, varför går ni typ åt olika håll? Jag är typ orolig att han ska försvinna. Okej, hon skriker på honom så jag vet inte om han kommer bli så himla imponerad av det. Hon kanske inte har gjort försök till presentation. Okej, det gick inte så bra. Vi kanske kan be om en autograf. I värsta fall så kan vi sälja den så får vi lite kändispoäng från det också. Hoppas verkligen att han. Det känns som att han kommer ge oss en autograf. Han ger oss en autograf. Alltså så bra. Vi måste ta ett litet kort på det också. Såklart. Alltså gud, hon är så nöjd. Hon kanske inte ska sälja det. Hon kanske ska försöka behålla det för alltid. Vi kan försöka be om en kram.
också. Så vi får hoppas att det går. Vi kan inte göra så himla mycket mer än så. Men hon kanske får sin kram. Åh, så gulligt. Jag måste också glad dra ett kort på det här också. Jag vet inte från vilket håll. Alltså gud, han ser så glad ut. Kolla vad glad han ser ut när han får ge henne en kram. Han kanske gillar henne lite ändå. Eller så här känner att han har fått ett bra intryck av henne i alla fall. Även fast hon inte känns, så kanske han känner att han inte kan försöka lära känna henne för att hon inte är känd. Men ja, hon borde verkligen åka hem nu. Hon har haft en fantastisk rolig kväll, men hon måste åka hem och göra sina läxor till imorgon. Och hon har två kurser imorgon och de är tidiga båda två, så hon måste verkligen hinna göra båda de läxorna innan den kursen börjar. Och hon är ändå väldigt duktig på det här med att plugga, för alltså vem, ifall det var någon som skulle typ träffa en superkändis på en karaokebar när man sjunger tillsammans med honom och får en kram och sånt där, vem skulle då gå hem innan han eller hon hade gått hem? Alltså det hade typ ingen gjort. Men vi ska se, hon mår ganska bra, så jag tänker att hon får börja med att göra läxorna till vikten av förtjänst. Och hon är hungrig och här har vi mat. Jag vet dock inte om hon kommer hinna äta upp den, men ifall hon hinner så kan hon göra det. Hon kommer behöva gå på toan innan vi gör nästa läxa. Jag vet inte om hon kommer kanske behöva sova lite först också. Okej, hon är klar med, eller ja, hon är nästan klar med sin läxa. Och hon mår inte speciellt bra, så jag tror att hon ska få gå på toan. Alltså de här läxorna tar så lång tid att göra, den här maten, han till och med blir gammal. Men jag tänker att hon får gå på toan. Nu kanske hennes rumskompis har inte kommit in och sovit. Nu kanske de dock inte har. De har nog kanske paxat om sängarna nu när det är en ny termin. Det kan vara... Åh, nej, det är här nere som hennes säng egentligen är. Det är bara jag som har glömt bort var hon bor. Och så hon kanske ska gå tillbaka hit och så att hon får bo i sitt rum. Jag hoppas att hennes rumskompis inte kommer och sover innan hon sover. För då kommer hon förmodligen inte kunna sova där. Men jag tänker att hon får gå på toa. Hon får sova en liten stund. Hon skulle verkligen behöva äta också. Så ska jag försöka hinna göra den andra läxan innan hennes kurs börjar. Och sen kanske hon får gå hem och sova en stund på dagen. Så tisdag kommer nog inte bli så himla rolig. Det kommer inte hända så mycket. För jag tror att hon kommer försöka hinna göra läxorna som sagt nu. Och sen kommer hon behöva sova och sånt där. Hon kommer behöva... Förmodligen behöver sova en stund innan hon kommer hem. Hon är inte klar med den här läxan heller, ser jag. Gud, så det kommer bli stressigt hur vi hinner detta. Sen måste vi också göra den här läxan till imorgon. Så, men hon har haft en rolig helg, en rolig måndag. Så hon får helt enkelt göra lite tråkiga saker nu ett tag. Och hon är äntligen klar med båda sina läxor och hon börjar nästa kurs om 10 minuter. Hon mår superdåligt. Men det är ingenting vi kan göra någonting åt, typ. Så hon, jag tror att det här är framsidan. Så hon får börja gå ut, för hon ska ändå liksom bara gå till sin lektion nu. Så jag tänker att vi kommer tillbaka efter hon har gjort båda sina lektioner. Och hon, alltså hon kommer må så sjukt dåligt. Vi får hoppas att hon överlever dagen. Okej, så hon är tillbaka och hon mår extremt dåligt. Jag tror att det här är hennes säng, för hon behöver stupa i sängen på en gång. Så jag kommer satsa på... Åh gud, hon kommer hem och håller läxan. Alltså hon var så dåligt, stackaren. Men hennes kväll igår var nog ändå värt att få en dålig dag. Idag, man kan typ... Det är nästan så att hon är bakis eller någonting. Fast hon har bara pluggat hela natten. Men jag kommer se till att hon mår bra. Men jag tänker att jag låter henne sova typ där hennes energi är full. Så kommer hon vakna mitt i natten eller någonting. Oj, Kayla vill komma över och hänga. Okej, vi måste såklart säga okej till det. Alltså, det här bådar inte gott för att hon ska hinna med sin kurs. Åh, är det här? Här har vi henne. Det känns dock som att hon är på väg härifrån. Konstigt. Okej, jag tänker att hon behöver inte sova tills att hon är helt grönt. Nu kanske hon kommer kunna sova vid normal tid på kvällen igen. Men hon ska få ta en dusch. Jag undrar om vi kan sjunga i duschen. Då kanske hon kan duscha och öva på sångfärdigheten samtidigt. Och från början så hade jag ingen tanke på att hon skulle bli typ så här känd genom att sjunga eller någonting. Jag har ju tänkt mestadels att hon kanske ska bli skådespelare, men vi kan ju alltid bli skådespelare och kanske sjunga om vid sidan om. För jag tror när man jobbar som skådespelare får man väl typ välja själv hur mycket man vill jobba.
Så ja, då kan vi jobba som skådespelare ibland och sjunga ibland. Det kanske blir mer intressant när hon får göra lite olika saker. Så det kan nog bli kul. Men hon ska få duscha, sen ska hon få äta. Och gud, alltså, jag tänkte att det här skulle ta hela dagen innan hon var i kapp sig själv med sitt mående. Och nej, vi har ingen mat i kylen. Det måste vara någon som har ätit upp den. Vi har avokadomackor här som vi skulle kunna äta. Jag vet dock inte hur mycket det är kvar. Vi får se om hon blir mätt, annars så får hon äta någonting mer. Men ja, resten av dagen hon kommer ju fortsätta ta hand om sig själv. Och sen kommer vi göra läxorna. Och sen är det nog dags att gå och sova. Så det blir inte stressigt. Men vi kommer inte hinna göra så himla mycket kul på den här dagen. Som sagt, alltså gud, jag har typ sagt det 300 gånger nu. Åh, nu är den här killen här igen, Cameron. Så hon skulle kunna köpa ny mat därifrån. Ja, nu har typ någon annan tagit de här avokadomackorna. Han var också en sån här snål jåp, precis som henne, och tänkte att han skulle sno mackorna. Men vi kan väl köpa beställd mat. Middag serveras ifrån 17, men det kommer hinna bli 17 innan hon har kommit hit. Så det är lugnt. Konstigt såhär, han står typ och skriker och såhär, gör reklam för att folk ska komma hit och handla mat. Och så kan man ändå inte handla. Men hon ska beställa... Vi kan typ inte ens ta... Eller kan vi ta avokadomacka om vi trycker här? Nej. Hon får väl ta pan de muerto bröd istället. Så får vi se. Okej, nu sa hon tack för att du hängde där. Men hon stack ju typ direkt när hon kom hit. Jag fattar ingenting. Okej, men här har vi i alla fall det här brödet som hon ska äta upp. Jag som hade velat att hon skulle ha avokadomacka eller pannkakor. Men ja, hon blir mätt i alla fall, vilket är det viktigaste. Men läxorna som hon ska göra till imorgon... Alltså gud, det känns som att det här kommer bli så här stressigt att jag typ bara pluggar ändå. Men vi har i alla fall en mindre läxa och en mindre tenta att plugga till. Så det är nog helt okej ändå. Men vi har den här långa dagars färd mot långa nätter. Och då har vi färdigheten träning, vilket vi inte haft förut. Så det kan väl vara ganska roligt. Och vi börjar ganska sent på dagen med den. Men jag tänker att vi kan göra klart den läxan idag. Så imorgon kanske vi kan göra någonting roligare under dagen innan den börjar. Så att vi inte bara pluggar hela tiden. Vi skulle också kunna typ hinna göra de här de två läxorna imorgon i god tid. Så att vi kanske på torsdagskvällen kan göra någonting roligt efter plugget. Det kanske är mer värt att ha kvällen fri. Jag vet inte riktigt. Men ja, planen nu är bara att hon ska... göra klart den här tentan och sen ska hon väl... Hon är hungrig fortfarande. Alltså gud, hon blev inte mätt av det där brödet. Men hon kommer nog göra läxan, äta någonting och sen sova. Och sen är det morgondagen igen. Alltså gud, vad konstigt det där lät. Men sen, ja, så är det onsdag. Och så är det nya... Då kan vi ta nya tag. Men jag tänker att jag tar och avslutar den här delen här. Jag hoppas att ni har gillat den. Så ses vi snart igen. Hej då!